Idag kommer det ni har väntat på så länge. Hur kopplar man in en baslåda med ett slutsteg på en originalstereo? Nu kör vi igång! Först måste vi ha plats för baslådan. Jag har en sån trasa. Ut med grejer på skuffen. Här, kolla. Till GL igen. Och idag. Varsågod. Och idag monterar vi armstödslock. Ja. Har du inte en våg så vi kan kolla hur mycket den väger? Ja, det vore coolt. Jag har den inne. Hämta den. Let's do it. Go get it. Om den väger över 20 kilo. Det är en glasvåg. Oh. Om den väger över 20 kilo, då måste man hashtagga strongboy. Strongboy. Hashtag strongboy. Jag vet inte om jag kan gå ner så här djupt själv. Bara skotta. Bara skotta lura. Hur ska vi kunna se vikten? Ja, men när du hör att det säger pip så är den ju klar. Nej, piper inte. Jaha, men då tar du bort den typ. Ja, nu borde den vara klar. 50 kilo! Fokus! Sluta. Nej, det fick aldrig fokus. Va? Nej. Jag gör inte det igen. Man såg nog. 50 kilo, Alex. 48,3 tror jag att det stod. Ja, men orkar du bära steget då? Får se om du orkar bära. Den är nästan tyngre. Jag gissar på 69 kilo. Vad gissar du på i totalvikt? Jag gissar på 69,3. Vad var det innan? 48? Det blir ju 70. Exakt typ. 70,1. Blir inte det? Jag gör kalkylen här sen. Då vill jag bara säga till er där ute att vikten har inte betydelse. Det är hur man mår och hur man är bekväm med sin egen kropp som är det viktiga. Och en bas i bilen. Det är viktigt. Det är jävligt viktigt. Ska vi se hur ljuset där kanske. Ja, så det vi gjorde nu då, det var att öppna den här luckan för att komma åt batteriet som ligger i bagageluckan. Så vi behöver en 13s. Sperris. Vi ska koppla bort batteriet också. Och så förklarar vi för er vad vi gör hela tiden. Precis som vanligt. Oj, vänta, det är mycket ligger. En bult, två muttrar. Håller fast den här metallskivan här. Så där är två stycken muttrar och så är det en bult där inne. Så lyfter vi upp den. Då har vi en plastkåpa över batteriet. Har man avluttning batteriet så sitter den här. Så, då kopplar vi lös det där. Jaha. Så då. Då öppnar vi säkringshållaren för att komma åt skruvarna för att spänna fast kabeln. Så. Då ska den kabeln snurras lite grann. Så, och så ska den in där. Men då behöver vi skruva upp. Så att den här plattan är alltså en plusplatta. Och den plattan är en minusplatta. Är det så du menar? Va? Ja. Mm. Ja. Ska vi se så att den är tillräckligt långt in. Skruva ut den här helt. Och så ser vi att det ligger kardeler där. Nu sticker det ut lite kardeler ändå. Varför skalar du den så långt? Så vi kör lite eltejp där runt om. Det gick från snyggt till fult.
Det här kommer bli snyggt. Om vi gör så här på båda sidorna. Så. Så det vi gjorde, vi förlängde minuskabeln med en liten anordning här som kommer hålla och är bra, som jag dränkte med eltejp. Sen så bytte vi ut den här sidan då till en kabel som redan hade en sån här fin sko på sig. Plusen är klar, minusen är klar, då ska vi bara koppla in det. Och då behöver vi skjuta in den där. Ska jag ha den åt det hållet? Jag behöver ha något för att kunna koppla in. Mm. Så! Och hur kablarna ska gå får vi höra med Adam. Hur han vill. Vi skulle ju kunna få kablarna att gå in. Ja, det kan man göra. Nu når den. Så. Akta om jorden ligger på varandra. Så. Då har vi alltså dragit plasten. Nej, kabeln under den där plasten. Precis. Så att när vi stänger luckan. Alexander, stäng luckan. Så kommer kablarna gå ner där och sen sätter man tillbaka det där låket. Det vi har gjort är ju att sätta fast kablarna på batteriet, plus och minus, pang pang. Så går kablarna upp här och så ligger steget här. Det som är kvar att göra nu, koppla in basen, lägga in den, två stycken kablar. Remote till steget. Vad betyder remote? Remote är för att aktivera steget så att den startar. Så även om steget har ström nu kommer den inte starta? Precis, vi måste ha en remote som säger på, ja, på, ja. Och vart sätter vi den? Den kan vi sätta... Till exempel? Till exempel... På högtalaren eller vad menar du? Nej, inte på högtalaren. Nej. Till exempel på... Det är alltså någonting som får ström när tändning får ström? Ja, exakt. Annars kommer den här vara på alltid. Exakt. Kanske på ett baklyse eller? Ja. Vad är det du håller i handen? Det här är en högnivå till lågnivå omvandlare. Den behövs när man har original stereo. Yes. Kan du hålla upp den? Den finns på Biltema, den kostar 100 kronor. Så det vi behöver då är höger och vänster plus och minus. Och V70 här har de flesta högtalare här bak. Så då kan vi ta... A, B, C, D-stolpen. Ja, så då kan vi ta alltså höger och vänster. Från de här förhoppningsvis. Jag ska skruva loss och kolla hur det ser ut. Absolut, vi ses snart. Det blir lite problem att vi ser hur den spelar för att ljudet är copyrightat. Vi behöver inte med någonting så vi kan koppla upp en telefon för att spela upp sånt som inte är copyrightat. Men jag kanske lägger in några 5 sekunders så ni får en aning om hur det spelar. Alexander ska visa hur han har kopplat in... Har det varit no focus? Ja. Alexander ska visa hur han har kopplat in... Vad heter det? Lågnivån kan man säga, eller? Ja. Det här är alltså en mod som gör att du inte behöver riva stereo. Varsågod. Så det vi har gjort då. Plus och minus till batteriet. Remoten har vi inte fixat, så den kör vi direkt på plus nu. På plinten. Högtalaren från basen, in i steget. Bak till på V70 så sitter det ju högtalare här på varsin sida. De har vi använt oss av till hög till lågnivå omvandlare. Så då är det plus minus höger och vänster. Så det här är vänstra plus minus och högra plus minus. Så då har jag tagit kablar och satt det på högtalarens kablar och sen dragit ner dem. Satt på de här på vardera sida och sen
lågnivåkablar in i steget. Och det är ju för att V70-stereon inte har lågnivå. Precis. Och då för att slippa riva stereon och ha någon converter eller någonting där fram kan man göra allt där bak. Och det som är bra med att ha det här bak är att när du ändrar balansen på originalstereon så kan du höja och sänka basen. Beroende på hur mycket ström det går till. Eftersom att du sänker nivån till högtalarna bak till. Så det är nice. Just nu är det väldigt stökigt här. Vi har bara kopplat in för att se så allting fungerar. Let's blast. Tack för att ni har tittat på dagens vlogg. Var det något ni inte hängde med på, då skriver ni en kommentar där nere så svarar jag på den. Annars så ses vi väl nästa gång. Vi hörs!